Så, välkomna allihopa. Nu är vi live här på söndag den 17 mars och klockan är drygt 10. Idag har vi nöjet att välkomna författare, jurist och före detta kommundirektör Tommy Ullnäs. Välkommen. Tack så mycket för det. Och så har vi våra vanliga här, höll jag på att säga. Oj, vad händer nu? Uffe, vår ljudtekniker, han har problem med ljudet. Aldrig. Problem med mig själv däremot. Alltså, okej. Okay. Ja. Carina Fredriksson från Umeå eller i Umeå-trakten i alla fall. Vi tänkte utgå ifrån Tommys bok. Det var din första bok, har jag förstått. Ja, den kom ut 1997, första upplagan. Okay. Den andra upplagan kom ut 2018. All right. Och den heter Sverige från välfärdsstat till fattig land. Och jag har läst den. Jag köpte ju den av dig på bokmässan i oktober där. Och den tog en stund att gå igenom för den är väldigt faktaspäckad. Och min första reflektion var, utan att ta ifrån dig någon ära Tommy, att det här var mer eller mindre ett lexikon för innehållet i våra dagliga program som jag just en runne kör under parollen lunchklubben. Alltså det är precis alla de här ämnena som vi mer eller mindre har berört, fast kanske inte på ett lika kunnigt sätt som du gör här, eftersom vi är glada amatörer, både jag och Justen, men intresserade av omvärlden. Och jag menar, du går igenom här 50, 60, 70, 80, 90-talet och fram till 2018 i princip, i början av boken. Kan du beskriva lite kort själv, med dina egna ord, hur tanken var med den här boken och så vidare? Va? Ja, alltså den här boken, den växte ju fram ganska tidigt. Jag läste ju på universitetet i slutet på 60-talet, början på 70-talet. Och där var vi ett antal studenter som fikade och lunchade och middagar ihop. Och vi satt och diskuterade det som presenterades då. När 68-vänstern tågade in på arenan. Och vi sa ju till alla, att det här kommer att gå åt fanders om det här blir verklighet för Sverige. Mm. För att redan där gick man ju ut utan skygglappar och talade om att man skulle omdana i princip allting i det här landet. Och jag började skriva artiklar omkring det här i ett antal skånska tidningar och fick in dem på ledarsidorna där väldigt ofta. Och det här blev en kartong med artiklar som sen blev underlaget då till den här boken i början. Men sen blev det ju så att jag blev ju anlitad då som kommunjurist i ett antal kommuner och sen så småningom som kommundirektör då, så att tiden rann iväg. Jag hann inte skriva så mycket under den här tiden. Utan det var först i mitten på 90-talet som jag fick tid över då att sätta mig ner och försöka och få ihop den här boken. Mm. Och boken handlar ju i stort sett om det som folk inte förstår. Jag får ofta frågor där folk säger så här: hur har det kunnat bli så här i Sverige? Mm. För att det mesta som presenteras idag, det poppar ju upp som någonting som slumpen har åtgärdat. Och det är inte alls sant. Det här är som har hänt Sverige idag, det är ju resultatet av en utstuderad politik som i grunden har haft klart inriktat att Sverige ska vi ta hand om och plocka bort allt det som svenska folket har sin trygghet i. Och då kommer jag tillbaka till det som jag skriver i en andra böcker också, att vi hade en Nobelpristagare i litteratur 1998 som heter José Saramagos. Och han sa sitt tacktal i stadshuset i Stockholm att den generation som inte har en fast förankring i sitt lands historia, traditioner och kultur har ingen som helst framtid. Och det är exakt det som har hänt under den här tiden. Medvetet har man alltså plockat bort folks trygghet. Vi var ju trygga i våra traditioner och vår kultur och vår kristendom
och det som vi så att säga hade fått av våra förfäder när det gäller uppfattningar om vad som var rätt och vad som var fel. Disciplin, ordning och reda och respekt och hänsyn, det var ju honnörsord som vi växte upp med. Och allt det här visste man ju om från kommunistiskt håll och vänsterpolitiskt håll, att det här måste vi plocka av folket. De är ju trygga i detta. Och så länge folk är trygga i sina rötter så kan inte kommunister och andra subversiva krafter ta över makten i ett land. Vi måste trasa sönder det. Alltså måste vi trasa sönder skolan. Vi måste trasa sönder landets ekonomi. Vi måste trasa sönder deras religion, deras kultur. Och överallt som du ser en svensk tradition, det ska vi sönder. Och all form av auktoritet skulle plockas bort, för det ansågs ju vara hämmande för våra nya generationer att de skulle få lära sig vad auktoritet var för någonting. Det skulle hämma deras kreativitet, som det hette, va? Och nu ser vi resultatet av det. Vi har ju tre förlorade generationer, som är den som är född i slutet på 60-talet och på 80-talet och 2000-talet. Så man har fått gå igenom den här socialistiska, kommunistiska flumskolan där man har fått lära sig att det är okej att slå läraren på käften. Det är okej att komma till skolan när det passar. Och det är okej liksom att kräva av läraren att du ska fan mig ge mig högsta betyg. För annars så kommer jag hit med mina föräldrar och ska vi tala om vad som gäller för dig. Och det gör de också. De tar dit sina föräldrar och står och skäller ut läraren inför andra klasskamrater. Dessa tre generationer vill man nu att de ska ta hand om den enorma röra som finns i Sverige idag. Ovanpå all denna katastrof så har vi en massinvandring, en okontrollerad massinvandring som hotar att totalförstöra Sverige i alla avseenden. Och jag kan inte se hur de här generationerna, människorna, ska kunna klara av den här situationen. Alltså. För de har ju inte med sig det som vi som är lite äldre hade. Vi hade ju ingenting att stå på. Det har ju inte de som sitter i riksdagen idag. Det är därför vi får sådana vansinniga beslut. Ja, det är lite inledning till. Ja, det var ju trevligt. Stina Kelén, en trogen följare här, hon frågar om de här böckerna finns i pocket, men det gör de väl inte, eller vad då, Tommy? Ja, alla böckerna är ju häftade. Om ja, just det. Om det är det som kallas för pocket, så ja. Det är svaret ja, ja. Ja, precis. Men det, storleken är väl lite större än traditionell. Ja, den är lite större, ja. Ja, ja. Och den sista boken som är skriven på engelska, den är 430 sidor. Det kan man kanske inte kalla för pocket heller. Och så. Nej, men det är i alla fall, det är 276 sidor just den här boken, så den är omfattande. Östen har inte läst den. Jag vet, Carina, har du hunnit läsa den? Nej, jag har inte läst den, men jag ser fram emot att göra det. Jag skulle vilja läsa alla de här böckerna, måste jag säga, för att jag är ju väldigt gärna lösningsorienterad, och vad jag förstår, Tommy, så har du hittat lösningar på Sveriges problem, och det vore intressant att läsa om det, så det ska jag göra, absolut. Ja, folk brukar fråga mig, eller säga till mig så här, att de är oroliga över att de inte begriper den offentliga sektorn. Men det är ingenting mot vad de skulle klaga och oroa över om de begrep den. Då skulle det bli revolution på stört. Alltså. Jag har ju suttit med i tusentals sammanträden, både på lokal och regional nivå och även lite statligt, har gjort ett avhopp ett tag, under 40 års tid. Och dessutom så har jag då varit koncernchef med titeln kommundirektör för två olika kommuner. Så jag har ju tagit del av de bevekelsegrunder som man har använt sig av eller åberopat för varför man säger ja på ett ställe och nej på ett annat. Och folk skulle ju inte tro att det är sant om de fick höra det här, om jag kunde spela upp det här. Nu efteråt skulle man ju önska att jag hade suttit och spela upp det här på band. Kylinspelat det här så man kunde spela upp det här. För det är alltså, det är värre än en cirkus, jag lovar er. Alltså, det som jag har upplevt. Ja, vi kan ju bara ana oss till det, vi som inte har varit på insidan där. Östen Rönne, har du någon kommentar så här, så går vi till Uffe sen också. Ja, hörs jag nu? Ja, du hörs lite burkigt, men...
Ja, det är något fel här. Jag har ju köpt eller skaffat nya grejer här, både mikrofon och det funkade bra på Zoom med Håkan igår när vi körde torrsim här. Och man gör så här, det hör fortfarande burket, va? Jag får inte min mikrofon att lira. Men du hörs helt okej, okay. Det är lugnt. Ja, det hörs bra. Jag kan ta lurarna, för då hör jag nämligen inte mig själv. När man har dem på mig, drog ur den här kontakten. Så att jag får försöka köra så här, försöka lösa det här. Det är första gången jag köper StreamYard, det är någonting där. StreamYard, du måste göra en massa inställningar när du har kopplat in nya grejer. Ja, jag har varit inne och försökt rota på inställningar, settings här på StreamYard. Ja. Men det har inte lyckats då. Men jag får köra så här då, i alla fall. Då. Hoppas att min medhörning, det går via datorn nu. Då. Det är okej. Okay. Ja, min första korta kommentar va, det är bara så här. Wow, Tommy, vilket CV du har. Alltså. Vilken auktoritet. Mm. Det är som man ramlar av stolen som man sitter på. Det är ändå ganska stadig stol, kan jag säga. Jag visste ju lite grann vad du har gjort tidigare. Eftersom jag har följt med då på fria media och så vidare. Och jag har fortfarande köpt dina böcker. Jag ska göra det. Va? Jag är urusel på att läsa överhuvudtaget böcker. Det ska jag erkänna billigt. Alltså. Men ibland gör det när det finns ett ämne eller en författare. Eller någonting som är riktigt, riktigt intressant. Just nu läser jag mest om Bornholms gamla historia, hur sjöräddningen fungerar för 100 år sedan. Gamla böcker hittar på antikvariat. Men det är ett annat ämne. Men jag måste säga att vilket fantastiskt CV. Och det är så förbaskat roligt att du så att säga står på rätt sida. Om man tillåter mig uttrycka mig på det viset då. Trots att, jag måste säga då, trots med din bakgrund, då brukar jag inte alltid stå på rätt sida då. Men därför har jag bara en konkret kort fråga här innan jag lämnar ordet vidare. Det är liksom, vad fick det egentligen att ta bladet från munnen? För det är ju verkligen det du har gjort. Ja, det gick ju alltså till en viss gräns när jag satt och hörde på all den här skiten under årtionden. Att någonstans måste jag ju börja och reflektera hur man kan göra någonting åt eländet. Och jag har ju bestämt mig då för att jag måste skriva ner mina tankar. Så det var väl ett sätt att skriva av mig till att börja med. Va? Och jag kan väl, jag vet inte om det är läge nu, men jag skulle bara snabbt vilja visa böckerna här. Ska vi ta det på slutet eller? Nu hör jag inte ett ljud. Du är mutad, Håkan. Du har också problem. Jag är mutad. Nu är jag omutad. Ja. Jag skrev i kommentarerna här att de finns ju även på frihetsnytt.se i deras webbshop. Ja, de här finns böckerna. Ja. Annars det finns. Det här är ju alltså den första boken. Ja, det är den vi pratar om just nu. Ja, just det. Ja. Ja. Det är bok nummer ett. Sen var det ju så väldigt populärt ett tag för kändisar att skriva receptböcker. Och då skrev jag också en receptbok. Den heter Receptbok för svensk nytänkande. Det vill säga att man måste tänka i andra banor. Albert Einstein, han sa det att du kan inte lösa dagens och morgondagens problem med det tänkandet du har använt dig av för att skapa problemen. Du måste tänka helt andra banor. Och därför kom den där boken till. Och den tredje boken då, den handlar alltså om, det heter det subversivas paradis. Jag har fått bekräftat att det är ett svårt ord för allmänheten, men subversivt, det är samhällsomstörtande, förstörande. Va? Mm. Och den här tar upp alltså hur man har manipulerat oss, indoktrinerat oss och duperat oss till att bli lydiga får som går i den fåra de vill att vi ska gå. Alltså. Vi ska inte tänka själva, de har programmerat oss fullständigt. Och här visar jag hur man har gjort det alltså. Och den fjärde boken då, det är då alltså logiskt då, lösningen på det hela. Där jag alltså praktiska lösningar på vad vi måste göra i rent fysisk bemärkelse. Där jag tar upp mycket av vår infrastruktur och utförsäljningen av våra bolag och där andra utanför vårt lands gränser sitter och styr och så alla 50-11 konventioner och avtal vi har skrivit upp och som har bundit oss till händer och fötter där vi inte kan göra någonting själva längre. De har tagit ifrån oss vår nationella identitet. Och sen den sista boken då, det är en sammanställning då av det som jag har skrivit i de här fyra böckerna innan, fast nu är den på engelska då.
Och jag hoppas att den ska få en spridning utanför landets gränser. För det är en varning till alla länder på hela jordklotet. Don't go the same way as Sweden alltså. Ja. Det är de böcker jag har skrivit, va. Och ibland när jag sitter och har skrivit färdig en bok. Så jag ska säga. Nu kanske jag lämnar ut mig själv. Men jag har ingen prestige. När jag tittar i boken och läser den, så frågar jag mig, har jag skrivit det här? Har jag verkligen skrivit det här? Och då, för att när jag sätter mig vid datorn och skriver mina böcker, då är det precis som någon från ovan styr mina händer vad jag ska skriva. Det är en fantastisk upplevelse, men det bara kommer. Jag vet inte var jag får allting ifrån, va? Men jag gör ju som alla andra. Jag lyssnar ju på nyheterna och läser tidningar och upplever ju i vardagslivet det som alla andra människor gör. Men jag fick nog till slut. Alltså. Jag kunde inte se det här eländet som man skapar och runt omkring utan att det händer någonting. Och jag kan inte för mitt liv begripa att folk inte ser det jag ser. Så jag blev ett tag orolig för, vad är jag konspirationsteoretiker? Är jag dum? I slut så började jag förstå det, att det så illa var det inte. För det var ju tusentals och åter tusentals andra människor som tyckte exakt likadant som jag. Och då är det ju så här att ensam kan man ju ha fel, va? Men inte när det är tusental, inte när det är tiotusentals och hundratusental. Då börjar man ju tro på att ja, men jag kanske har rätt i alla fall. Mm. Någonstans där är jag alltså. Ja, intressant. Vi ska gå till Uffe Bergstrand, för att där tänder en liten gnista det du sa just nu om att du blir förvånad över hur många som tycker som du. Och då har vi knapptryckarna. Vi kör ju omröstningar om viktiga frågor som Uffe Bergstrand och Maria Jakobsson och flera andra skriver. Och där får vi alltså verkligen, om man jämför resultaten som vi får i våra omröstningar på nätet. Vad säger du, Fe? Hur stämmer de med mainstream media eller de andra opinionsinstituten som finns? Ja, det stämmer ju inte alls. Det kan man ju säga, det stämmer ju inte en millimeter. Jag måste först börja med att Tommy, alltså, vilken hjälte du är. Alltså. Det, jag vet inte om jag har inga bucklor här att dela ut. Hade jag haft det, hade du fått den. Av princip läser jag inte böcker, för jag ser hur folk blir påverkade av böcker. Men jag blir påverkad av ditt tal. Bara där. Det, ibland är det korta det som är bra. Att få intensiv information och en känsla av hur det ligger till. För jag kan känna att man kommer in till exempel på riksdagens hemsida, så blir man förvirrad bara där, va? Så man blir väl ta med fan sosse till slut om man bara går in och kollar där. Det är någon slags övertalningsgrej där. Ja, nej. När vi gör våra omröstningar så, det är ju inte hela Sverige. Det är bara 15 000. Men det är ju fler än 1 000 på Gallup som är utvalda. Här är ju vem som helst som får rösta. Och det är lite intressant. För där säger 97% att vi inte ska vara med i NATO till exempel. Deras omröstningar de har gjort på utsidan, där är ju övervägande NATO-påhäng där. Jag är ju helt imponerad alltså av det här som du presenterar här, faktiskt. Och är det så att folket får bestämma någon gång, och du kommer på tapeten som myndighetschef, så borde du vara myndighetschef faktiskt någonstans som sitter och delar ut lite bra arbetsuppgifter och sånt där till folk som är intresserade. Så du är ju intresserad av vår framtid och vår nutid. Det är ju skrämmande vad dåligt de andra är intresserade av detsamma. Och så det sista då, måste jag säga. Jag känner mig lite amatörmässig nu. Jag tyckte jag var lite proffs innan, va? Men jag är amatörmässig med mina 6 plattor på 70-talet och början på 80-talet. Men en titel är jäkligt bra, som vi gjorde i Kung Tung, ett band som jag var med då. Titeln är så här: det är ett kort liv, men det är våra liv. Och den tycker jag verkligen symboliserar allt idag. Jag blir bara arg. Nu måste jag vara tyst, annars blir jag ännu argare faktiskt. På morgon, det är inte bra i morgonrock att bli arg alltså. Dålig start. Dålig start på dagen. En dålig start. Ja, men det här är bra. Och också att Tommys föreläsning, som inte är så lång, jag tror att den blev en kvart på Bok- och Mediemässan, ligger den blev 40 minuter.
Blev den så lång? Okej, jag upplevde det inte så. För jag stod och skötte kameran nämligen där och tittade på den live. Och det var ju väldigt intressant när du gick igenom där olika saker. Och den finns inspelad och upplagd på frihetsnytt.se. Och den ligger på YouTube också. Om man slår Tommy Ulmnäs bokmässan tror jag man får fram den på YouTube. Uffe? Ja, varför du tyckte det var så kort föreläsning, det är för att när man har kul så går tiden väldigt fort, tyvärr. Ja, men så blev det ju. Carina? Ja. Ja, vad säger man efter det här? Jag är också jätteimponerad, Tommy, måste jag säga, din CV. Jag har ju varit fritidspolitiker, så jag har ju sett lite grann från insidan lokalt här i Umeå, men jag la ner det projektet, för det gick inte att förändra eller påverka någonting. Jag var väl för litet parti kan jag tänka mig. Vi var inte i majoritet. Men ändå, alltså, man känner sig väldigt maktlös i samhället idag överhuvudtaget. Det går inte ens att påverka inom politiken. Då ska man tillhöra rätt partibok, så att säga. Men sen vad jag tycker är viktigt också, det du berättar om, Tommy, just det här med titta tillbaka historiskt, hur utvecklingen har skett. För jag är född på 50-talet och vi hade ju förmånen att gå realskolan. Mm. Och den skolan var väldigt bra. Men när 68-vänstern tog över så skyndsamt så ändrade man skolsystemet till den här flumskolan vi har idag. Och det har, efter det så har det varit full fart bakåt, ska jag vilja säga. Alltså, det här är ju riktigt hemskt, alltså, vilken utveckling vi har sett. Och jag som har varit med så länge, jag stör mig väldigt mycket på det här att vi inte har någonting att säga till om. Alltså, vi betalar världens högsta skatter. Jag kan bara ta ett exempel. Vi betalar 700 miljarder bara i arbetsgivaravgift på bruttolönen från företagen i Sverige idag. Och hälften av de pengarna, 360 miljarder, går till de som inte jobbar. Och där är inte pensionen inräknad, för det är på ett särskilt, så att säga, konto. Och då säger många så här: ja, men arbetsgivaravgiften, det är ju någonting som företagen betalar. Nej, det är det inte. Det är kunden som betalar det här i slutändan. Det är precis så det går till. Och det här med arbetsgivaravgift, den räknas ju in i löneutrymmet i budgeten. Så det här är ju bara... Och varför heter det avgift? Alltså det ska heta arbetsgivarskatt, anser jag. För det här är en skatt. Allt som går till det allmänna ska heta skatt. Så att det här är ju, alltså, vi är ju grundlurade i stort sett alla, måste jag säga. Och jag upprepar det här bara för att jag tycker att det här är hårresande. Och arbetsgivaravgiften är den enskild största skatteintäkten för staten. Ja, det är momsen ligger vi i paritet med det. Ja, men i och för sig. Men alltså, det är mycket skatt. Det är skatt på skatt på skatt. Ja. Och som vi inte momsen ser. Har den fördelen för makthavarna att den kommer in ganska omgående hela tiden. Va? Men jag säger väl ingenting om det. Men tidigare så var det ju så här att vi hade, alltså när vi betalade in skatt, vi fick ju någonting tillbaka. Jag säger som Leif Östling sa idag, vad fan får vi för pengarna idag? Det går bara rakt ner i fickorna på politikerna. Vi har ingen vård som fungerar. Skolan fungerar inte. Omsorgen fungerar inte. Infrastrukturen fungerar inte. Så att vi ska skattevägra, anser jag. Tack. Ja, det är bra, Carina. Det är mycket av det du säger som jag också har tagit upp i mina böcker. Att vad får vi för våra skattepengar? Men om vi återgår till grunden här. Så är det ju så att de som har tagit över vårt samhälle, det vill säga vänsterpolitiker av alla dess slag, och till dem räknar jag ju kommunisterna som kallas för vänsterparti, miljöpartisterna, socialdemokraterna, liberalerna och Centerpartiet. Det är ju de som, så att säga, medvetet har arbetat för att Sverige ska trasas sönder på det vis som de nu har gjort. Och för att kunna lyckas med det här så måste man börja längst ner. De vet ju precis hur de ska göra, för så här gör man i alla kommuniststater. Man börjar med barnen.
De små barnen, till och med i förskolan idag, så indoktrinerar man ju barnen till vad de ska tycka och tänka och hur de ska vara som människor. Och det här följer ju då med hela vägen i grundskolan och på gymnasiet och på universitetet. Professorerna idag, de som fortfarande inte är vänsterrekryterade, de förfasar sig över hur det ser ut i den akademiska världen idag. Vi examinerar ju kvasi-akademiker i det här landet. De har ju inte ens elementära kunskaper, de som går ur de akademiska utbildningscentralerna idag. Och det här klagar man, nu börjar man ju klaga på det här, både på Chalmers och Tekniska högskolan och lite överallt där man nu, och Handelshögskolan i Stockholm, där man nu börjar ställa krav på att få examinera de här människorna innan de blir antagna till de här utbildningarna. För att vi kan inte ha civilingenjörer som kommer ut på tekniskt högt stående verksamheter i Sverige där det är farliga saker som händer om man inte klarar av det man ska göra och som ska kalla sig för civilingenjör exempelvis, som inte har den utbildningen längre. Och det här gäller ju på alla områden. Alltså man ska vara politiskt korrekt och man ska ha de rätta värdegrunderna, men kunskaperna, ja, det är inte så noga med. Och för att se till så att det här fungerar så betalar man universiteten efter den mängd studenter man utexaminerar. Så det här har ju blivit en... universiteten kan inte fungera utan de här pengarna de får helt enkelt. Och det här kan vi inte hålla på att ha. Och det nu, jag är lite positiv faktiskt till det som håller på att hända i Sverige idag. För det växer upp protestgrupper som svampar jorden överallt i Sverige idag. Och alla är skitförbannade på ren svenska över hur våra politiker bär sig åt. Och hur man bär sig åt i myndigheterna. Inte minst i myndigheterna, för det är så här att när man tog bort tjänstemannansvaret 1976, så det var ju ett förödande grepp man tog på hela samhällsförvaltningen då. Då sa man då från politikerhåll att vi har inget ministerstyre i det här landet. Och det innebär ju att ministrarna och alla politiker på olika nivåer, de kan skylla ifrån sig och säga att vi kan inte gå in i verksamheten och säga att så där får ni inte göra, ni ska göra så här istället. Officiellt så heter det det, va. Och då har de frånsagt sig allt ansvar. Och tjänstemännen och ämbetsmännen ute i förvaltningarna, de behöver inte ta något ansvar. För det ansvaret är borttaget. Alltså man har skapat ett slags moment 22. Det finns ingen som tar ansvar längre. Och i den världen så sitter myndighetspersoner nu och beslutar om vad man ska gå ut med till folket. Man jobbar alltså på heltid med att få folket att tycka som myndigheterna tycker. Vi har massor av exempel på det här från olika verk. Och det här ifrågasätts inte. På något sätt så... Man säger i Tyskland på gatorna, det är domers vrede, och jag tyckte att det var lite orättvist förr i världen. Men nu tillhör jag den skaran som hyllar det begreppet. För att någonstans så är det folk fattar ingenting alltså. Och vi lider av ett syndrom som jag kallar för Titanic-syndromet. Och det innebär att ni som kan historien om Titanic, de kommer upp ifrån maskinrummet, de som bor längst ner i båten, och skriker på de som sitter längst upp i salongen att det forsar in vatten i båten. Båten håller på att sjunka. Och då säger de som sitter där uppe, kom inte att störa oss nu mitt i desserten, och snart ska orkestern börja spela, vi ska sätta igång och dansa, så försvinner härifrån. Ungefär så är det i Sverige idag, va? Det finns ingenting i det här landet som någonsin har gjorts i preventivt syfte. Katastrofen ska alltid vara ett faktum. Och man ska gå utomlands och titta på hur har de gjort. Och ha facit i hand när man gör någonting. Så när de sätter in resurser i det här landet för att göra någonting, då är det för sent. Det var det för sent länge.
Det vi ser lite grann av nu som håller på att rucka den här filosofin, det är ju det här med vad som händer runt omkring oss med krigets elände och annat, att vi måste börja titta på vår beredskap etc. Men i andra fall så är det de reagerar alltså saktare än en halv gris alltså. Och någonstans så måste folk börja vakna, va? Och det enda sättet att göra någonting åt det här radikalt, det är att få ordning på den här riksdagen vi har. Assa Lindbeck, det har jag skrivit också i min första bok här, professorn, han sa redan för 20-30 år sedan att riksdagens storlek ska halveras. Det är alldeles käpprätt åt helsike för mycket riksdagsledamöter i vår riksdag idag i förhållande till vår storlek. Och de sitter och pratar om skitsaker där på samma sätt som de gör i kommuner. Och det fungerar ju så här att en kommunpolitiker som har suttit x antal år, han blir befordrad till då som det heter landstinget, blir landstingspolitiker. Nu heter regionpolitiker, va? Och sen därifrån rekryterar man ju väldigt ofta riksdagsledamöter. Och de är ju vana vid, det sitter ju ryggmärgen på dem att sitta och prata om skitsaker. De kan ju prata i timmar om Greta staket och Kalle cykelställ och inte komma fram till några beslut. Men när det handlar om att man ska fatta beslut om 50 miljoner, då går det på 5 minuter. Och det här måste vi liksom få bort. De sitter och motionerar i riksdagen om någon vägstump och någon liten järnvägsbit någonstans som inte hör hemma i riksdagen överhuvudtaget. Det har man delegerat till Banverket, Trafikverket och Vägverket. Och det här får man väldigt applåder för hemma i lokalpressen då. Det är en duktig riksdagsledamot. Han motionerat om våran vägstump igen. Och den här typen av politiker måste vi ha bort. Det är det ena. Och sen så är jag ju väldigt radikal när det gäller hur riksdagen ska se ut. Och det, jag har på mitt schema här att jag ska skriva en bok som heter Om jag fick bestämma. Det är min sjätte bok. Ja. Och där kommer jag då att bestämma att rösträttsåldern, den ska inte sänkas till 16 år. Vi ska inte ha barnungar som ska gå fram och rösta om hur vi ska ha det landet. Rösträttsåldern ska höjas till 30. För då har du gått färdig i skolan och då har du börjat och då har du jobbat och varit ute i näringslivet, i arbetslivet och du har kanske till och med skaffat familj. Då vet du någonting om vad det handlar om. Och ingen ska få sitta i Sveriges riksdag som inte har fyllt 30, helst 35-40 år, som har någon som helst vana av det de håller på med. Jaha. Och sen ska riksdagsspärren, den ska höjas till 10%. Vi ska inte ha de här skitpartierna som Miljöpartiet och andra idiotpartier som saboterar hela Sverige. Vi ska inte ha sådana partier i Sveriges riksdag. De har inte hemma där. Det är bort med dem allihopa. Alltså. Och nu står de och tänk om vi hade Tommy Bor som vår statsminister. Ja. Jo, det röstar vi på. Nej, men vi som är knapptryckare då, vi är inne på att hela det parlamentariska systemet måste reformeras ordentligt. Ja. Va? Vi måste ha mera, och det här med att en politiker eller rösträtten, åldersgränsen. Jag hörde ett program ifrån, det är ju val i Ryssland just nu, där kan inte presidenten vara under 35. Det kan inte den amerikanske presidenten heller. Får inte vara under 35 år. Vi har ministrar som är 22 i Sverige. Ja, det är ganska otroligt. Det var någonting jag tänkte på, men jag kom bort med det där, för du är så kraftfull i ditt resonemang där, Tommy. Men jo, jag tänkte på det här. Vi har ju även 5 500 anställda på regeringskansliet. Och räknar man ihop alla anställda på olika myndigheter och ämbetsverk, inklusive landsting och länsstyrelserna, så är det i princip mer än hälften av den yrkesverksamma befolkningen som jobbar med de här grejerna. Det är helt sanslöst. Vi går en runda att Öystein har inte fått säga något på länge också. Du har säkert någon kommentar. Jag får bara säga en kort kommentar till det här du sa sist. Det är därför som vi har ute på alla arbetsplatser, oavsett var vi befinner oss någonstans, så 70% av vår arbetstid går åt till onödig byråkrati och administration.
Därför finns det inga pengar kvar till själva verksamheten. Du kan prata med de som jobbar i skolan, i sjukvården. Du kan prata med polisen och vilken verksamhet du än vill. Så jag har blivit opererad en gång i mag och koma, va? Och när jag frågade läkaren där, för han sa nu ska jag flytta till Norge, sa han. Jaha, trivs du inte här som läkare? Jo, jag trivs jättebra med folket här och mina arbetsuppgifter som sådana. När jag väl får arbeta som läkare, sa han. Men det får jag bara göra till 30%. När jag flyttar till Norge så kommer jag få arbeta som läkare till 100%. Man har ju plockat bort all den här administrativa personalen i form av läkarsekreterare och annat. Och lagt det på de som ska utföra verksamheten. Och det är fullständigt vansinnigt. Det är därför vi har de sjukvårdsköer och annat vi har i det här landet. Ja, då är det en sån som frågar varför är Öystein så tyst? Nu är det dags för dig att säga någonting. Ja, man blir ju tyst när man lyssnar på dig. Därför att det är så intressant det du säger. Och otroligt... som jag sa inledningsvis, när jag ramlade av stolen, så är riktigt imponerad här över... Även fast jag lyssnar på dig en del förut, va? Så kan jag säga att jag inte hittat sett kärnan där riktigt, vad det har gjort nu. Och det är wow-upplevelse som heter duga, kan jag säga. Va? Jag har gjort några noteringar här. Och under alla som har pratat här nu om de här ämnena då, som Håkan då sammanfattade inledningsvis, va? I en fråga som jag har, varför är det i princip bara kommunister? Alltså, och då lägger jag då epitetet kommunister som som Thomas sa, alltså, vilka är det då? Ja, det är de här partierna som du nämnde, va? Jag håller med om det, jag kallar dem för kommunister rätt av. Men varför är det nästan bara sådana i skola, i fackföreningarna, även i vården och säkert på många andra ställen? Det är vissa ställen där de finns. De är överrepresenterade, kan man säga. Varför, alltså min fråga som jag tycker att jag ställer mig själv på, varför är det så? Så tycker jag bra att det du sa också, Tommy, med kunskap då, det skiter man utan, det gäller rätt värdegrund. Och det är någon sorts jävla populistiskt uttryck för att, så att säga, inte själv då, ja, jag vet inte. Det här, jag spånar runt det. Jag har bara noterat det, va. Och att de är arga på myndigheterna, som du sa. Va? Det är klart att det är många som är arga på myndigheterna. Men egentligen borde man vara arga på makthavarna. De granskar ju inte sina egna makthavare. De vanliga valboskapen i Sverige. De tänker inte så här. Nu ska vi se. Jag röstade på det här partiet förra valet. Hur har de skött sig? Vad har de gjort för någonting? De skiter de i. Så att, och det är anmärkningsvärt att man inte gör det, va? Det är ju hela tillvaron egentligen. Därför bland annat som det ser ut som det gör i landet, va? Att ingen tar ansvar, va? Nej, så är det, va? Och som du sa också, Tom, att folket ska ju då tycka som, alltså, myndigheterna gör, va? Det är så det fungerar i en diktatur. Att sätter du emot myndigheten, aj då har vi ett straff för dig. Och vi ska jaga dig till vägs ände. För att fånga dig, för att du ska straffas för att du inte tycker som våra... Det, myndigheten är ett försvar för politikerna, helt enkelt. Deras inkompetens och deras helt vansinniga beslut från början till slut. Så där ser det ut, va? Sen tycker jag det var jättekul att du tog upp med Titanic-syndromet. Jag är faktiskt någon av dem som har... Jag har en del Titanic-produkter, för ett kort tag i mitt liv, kanske ett år... Så började jag samla på det, för jag tycker det var så fascinerande hela Titanic-historien. Bara böcker, jag till och med en bit kol i en tändsticksask som är hämtad upp från just Titanic. Den kol som fanns ombord som eldade den maskinerna. Men det är en särskild historia, men jag tycker det var så här. Sen säger ju politikerna att som du sa, Tommy, att de är för sent ute, va? Ja, känns repliken igen, vi såg det inte komma. Nej, men det är ju så här att man ser ju ingenting som man inte vill se. Och har man inte ögonen öppna, då ser man inte att det kommer, så att säga. Det som nu är på väg då, och har varit på väg och som har skett. Ordning på riksdagen, vad jag håller med det. Halverar det, va? Anledningen till, tror jag i alla fall, det är min uppfattning, att det är så många i riksdagen, det är för att det är lättare att gömma sig i en massa
än om du, ju färre du är. Tänk om det bara vore en, ja, då är det diktatur. Men tänk om det bara vore 10 stycken, va? Då kan de inte gömma sig i en massa. Idag behöver du inte ens rösta, du kan rösta gult i plenisalen. Det är liksom, de försvinner i massan. Hur många anonyma politiker sitter inte i riksdagen? Jag menar, hur många svenskar kan rabbla upp mer än möjligtvis en del av ministrarna? Ingen, skulle jag påstå. Det borde de kunna. Och det är därför tror jag att systemet är vattentätt för dem själva. Har man kommit upp i maktens hierarki längst upp, så ser det ut på det här viset. Det är ett perfekt system, va? Att ha alla myndigheter som håller folk på avstånd. Själv har man en massa grindvakter överallt på alla myndigheter, på kanslierna, partikanslierna och så vidare. Och dessutom så är man en i massan, man drunknar, va? Man ser inte skogen för alla träd, brukar det heta. Så att, det är min take på det då, va? Och jag håller med dig, halvera det. Ta bort minst 70% av riksdagsledamöterna. Alltså minimera antalet, va? Och, men då är min sista fråga här då, va? Hur fan får vi bort dem? Det är ingen som kommer vilja rösta för det. Det finns inte ett sittande parti som vill ha bort sina egna kompisar eller sig själv. Så att, hur får vi bort dem? Och då bör vi prata revolution och liknande, va? Jag vet inte, kanske finns det några mer bra tips? Nej, men jag har ju den uppfattningen, Öystein, om jag får svara på det. Det är ju att om man låter folk rösta i viktiga sakfrågor, då kör vi över de där dumskallarna, helt enkelt. Att få bort och halvera antalet riksdagsledamöter, det kommer ju kräva en grundlagsändring och ett val emellan och så vidare, det vet vi. Ja, där håller jag med dig, och det är därför som jag själv kommer att rösta på knapptryckarna. Så är det, va? Ja. Sen kan man göra en annan grej som någon skriver här, Mats Erlandsson, en klok följare här. Två knappar, grön eller röd. Vad ska man ha en gul knapp för? Va? Vad är det för något? Ja. Uffe Bergstrand har inte sagt något på länge. Vi lyssnar med honom. Ja, vad ska man ha en gul knapp till? Vad ska man politikerna och riksdagen till också för den delen? Nej, det är som du säger liksom, Håkan. Knapptryckarna, folkets röst. Det jag gillar med hela det konceptet vi har och det jag hoppas att Tommy kanske någonstans skriver en bok om sen. Det är ju det att vi själva får liksom bestämma. Och det är inte det viktigaste egentligen att vi själva får bestämma, utan det är tanken på att om vi bestämmer någonting och det är en väldigt dålig grej vi bestämmer, då lär vi oss någonting av det. Som det är idag så blir vi bara dummare och dummare för varje år som går. Och jag vet att det finns de som säger att vi ska inte kunna ha direktdemokrati nu, för vi är för dumma i huvudet. Vi ska vänta tills då och då och då. Och då tänker jag alltid så här, men då är vi fan ännu dummare i huvudet. Då är det ännu svårare att få igenom det här. Vi måste göra medan det finns några hjärnceller kvar liksom i oss i alla fall. Jag ser det som brådskande. Och just det här att vi får själva ta konsekvenserna av vårt handlande, det gör ju det att man lär sig. Stoppar man in handen rakt in till exempel i ett ljus, ja, då bränner man sig, då lär man sig det. Och tar man bilen när man har satt i sig någonting som man inte ska sätta sig i, om man säger så, sån här grejsamojs, då lär man ju sig när man sitter i diket och ringer till polisen och säger att ja, jag ger mig. Förstår du vad jag menar? Det är liksom, man måste ta konsekvenserna av sitt egna handlande och inte att staten bestående av Paul Jonsson. Ska jag ta konsekvensen av Paul Jonsson? Jag vill inte ta någon konsekvens av den gubben. Alltså, jag vet inte. Det är stopp, säger jag bara. Liksom. Jag kan prata en timme om det här. Ja, men Paul, han har ju lovat bort 330 miljoner kronor till för lite granater via Tjeckien till Ukraina igår. Så härligt. Det gillar du väl, Uffe? Ja, jag skakar av tillfredsställelse. Nej, det var det bästa jag hört. Vad jag skulle säga här, det är det att vad svenska folket inte förstår, och det kommer de att göra om de läser då mina böcker, bland annat den här första boken vi talar om då. Ja. Det är det att det finns alltså tusentals människor med vänsterpolitisk inriktning som håller på dagligen, dygnet runt, och infiltrerar alla beslutande organ och alla instanser där man kan påverka. Det här som händer i Sverige, det är alltså medvetet.
Det är ingen slump som har fört Sverige fram till den här situationen, utan det finns en agenda bakom det, att så här ska vi arbeta för att trasa sönder det här landet i dess minsta beståndsdel, för att sen så enligt kommunistisk filosofi så kan de gå in sen och ta hand om alltihopa. Och som grädde på moset så har ju vi fått hit alltså miljontals människor från andra kontinenter, våra så kallade kulturberikare, som har insett då att vi är ett land i total upplösning och där man kan ta makten ganska enkelt genom att infiltrera alla beslutande organ på alla nivåer, och det är det som sker. Så att bakom det som vi upplever och som vi får ta del av Sveriges Radio och TV med jämna mellanrum, det är alltså en strategi, en taktik som vissa människor har använt sig av i årtionden för att underminera hela Sverige. Och jag har gått ut och sagt, jag säger öppet till alla som vill titta på det här, att de som har beslutat om den här massinvandringen till Sverige, det är vår eller Sveriges största landsförrädare. Mm. De här spionerna Stig Wennerström och Berling och allt vad de heter, det de åstadkom, det är ju ingenting, det är en lätt krusning på vattenytan mot vad de här människorna åstadkommit med det medvetna befolkningsutbytet som har pågått och länge och som vi nu ser de katastrofala följderna av. De har ju förrått i Sverige, de har ju grov trolöshet mot huvudman, det vill säga mot väljarna. Och det hade jag någonstans så pratade jag om i min bok att vi skulle införa författningsdomstol, men jag vill gå längre, jag vill ha tillbaka riksrätten som plockades bort 1974 och som länderna runt omkring oss har kvar, för att jag vill åtala de här människorna, de ska inte slippa undan. Och en riksrätt, den kan döma höga politiker, ministrar och generaldirektörer och andra till långa, långa, långa straff. Och de som har lett den här utvecklingen, de skulle jag vilja döma till livstidsfängelse, för de har totalt förstört Sverige alltså. Och det här går jag ut med till hela svenska folket. Kräv att vi får tillbaka vår riksrätt så att vi kan döma de här människorna som har saboterat Sverige på det här viset de har gjort alltså. Ja. För det finns idag har vi ju ett helt uddlöst system. Jag håller med dig, Tommy. Riksrätt. Ja, det här konstitutionsutskottet, det är bara ett spel för galleriet. Ja. Exakt, ja. Det händer ju ingenting. Nej, de får en liten klapp på handen att ajabaja, nu har du gjort fel. Men ingenting, inga konsekvenser överhuvudtaget. Och dessutom går det inte idag, har vi märkt, att polisanmäla. Ja, det är meningslöst. Det är meningslöst. Alltså, Paul Jonsson har ju begått riksförräderi genom att skriva på DCA-avtalet i Washington i december i fjol. Det går inte att anmäla honom för landsförräderi. Det är omöjligt. Nej. Det har visat sig. Vi har försökt. Mm. Flera har försökt. Du Öjesten, du frågade här, vad ska man göra då för att få någon ordning på detta? Ja, om man tittar rent politiskt så måste vi ju göra det som jag sa. Vi måste förändra utseendet på Sveriges riksdag. Vi måste förändra röstsystemet. Vi måste på det här sättet som vi gör idag måste gå ut till svenska folket och stå upp för det vi tycker. Svenska folket idag är ju inom citationstecken skiträdda för att säga och tycka vad de går och sitter och pratar om hemma i sina bostäder och överallt annat. Man är rädd alltså. Den svenska tigern har blivit en svensk tiggare. Man vågar inte säga någonting. Och det här måste vi ändra på. Vi måste gå ut och tala om för folk. Vad kan man göra? Jag gör som jag. Gå ut på arenan. Ställ er upp. Visa er vilka ni är. Och vad ni tycker och tänker. Svårare än så är det inte. Och om alla gjorde det. Och om hundratusentals gjorde det. Då och demonstrerar och vad vi nu än gör. Och framförallt vid valtillfällena. Varje år det är val. Då ska vi dundra fram med annan information än det som skickas ut via Sveriges Radio och TV. Vi måste hitta nya kanaler och så vi kan samla oss kring. Och en sak som jag skulle vilja rikta till näringslivet. Och det är det att det är näringslivet, det är ni som sitter på miljarderna i Sverige. Det är ni som handlar med de här stora pengarna. Vi behöver hjälp av er alltså.
Vi behöver hjälp av hela näringslivet att rädda det Sverige som nu finns kvar att rädda. Och det kostar pengar. Vi måste ha att skapa en ny tv-kanal, en fristående tv-kanal där man får säga det som vi säger här. Det kanske kostar någon miljard. Alla bonör gör det då. En ny rikstäckande tidning som är större än både Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter. Det kostar också kanske någon miljard att skapa det. Men gör det då. Plocka fram de pengarna. Det finns alltså saker man kan göra. Och det är den fjärde sista boken på svenska där jag skriver om lösningen här. Så måste vi ta tur med vår infrastruktur och allt det här som jag nämnde tidigare. Jag skriver på avtal och nu repeterar jag igen va. Det som jag sa innan, att där vi har bundit upp på till händer och fötter och vi inte kan göra varken det ena eller andra. Vi måste plocka bort det. Riva upp alla avtal. Ut ur EU. Vi ska gå ut ur EU. Igår skulle vi ha gått ur EU. Så sitter och bestämmer allting. De bestämmer vårt rättsväsende. De bestämmer vår jordbruksproduktion. De bestämmer vårt elsystem. Och allt ska de bestämma. Och nu har det kommit krav från EU också att de ska få beskattningsrätt i de enskilda staterna. Och detta är fullständigt åt fanders alltså. Vi måste medvetandegöra det här till folk. Och var vi än kommer, om vi sitter på tåg och vi sitter på restauranger och vi sitter ute överallt var vi sitter och hör folk prata, gå in och tala om vad ni tycker och tänker. Så här måste vi göra någon. Och visa er att det finns. Svensken tror ju att det finns en eller annan domedagsprofet eller konspirationsteoretiker. Men vi är ju hundratusentals i Sverige idag. Om man räknar upp alla dessa grupper som har profilerat sig ute i vårt land. Ända från Ystad till Haparanda. Jag har ju blivit inbjuden i Sorsele på en sameby och komma och hålla föredrag om det som vi pratar om. Så att det är ju spritt över hela landet. Det här, vi är många och vi blir fler och fler och fler och fler. Mm. Och jag säger till alla som lyssnar på detta, bjud in mig. Jag kommer och håller föredrag från en timme till tre timmar. Var någonstans det än är i Sverige så ska jag berätta om det här. Och elda på folkmassorna så vi får något gjort. Jag kommer. Ja, vi kommer att nå, vi har 865 tittare live. Ja, och det brukar resultera i 7, 8, 10 000. För många tittare i efterhand för ja. Inte har tid att, så att säga, slå ja. På sändningen ja, just bra. Nu. Men det är en av de bättre sändningarna just nu. Och någon kommenterar att det blev en monolog, men du är dagens huvudperson, Tommy, så att vi medvetet har vi gjort det så. Ja, jag är ledsen om jag har tagit plats, men... Nej, det är ingen fara. Det var meningen. Vad säger annars... man uppe i Umeå då? Vad ja. Säger man i Umeå? Ja, jag tror... Ja, Umeå är landets rödaste stad, vad jag vet i alla fall. Men jag har många vänner som tittar på det här och som tycker att det här är jättebra. Liven här, så att jag har fått de har kontaktat mig helt enkelt och jag har fått många nya vänner lokalt här, så att det är väldigt trevligt måste jag säga, så att det här är uppskattat, mycket uppskattat, det sprids fort. Ja, ett annat sätt att sprida budskapet, det är ju som ni förstår, det är att köpa mina böcker, ge bort böckerna i present i födelsedagar och andra sammanhang. Och ha alltid en av mina böcker med er på tåg och sitter och läser den så att alla kan se runt omkring er och alltid sitter och läser en sån här bok. Det finns alltså massor av olika sätt att sprida den här informationen på. Ta hand om det och böckerna finns ju på Publit också. Och Frihetsnytt, där jobbar jag ju mycket och de har hjälpt mig till tusen. Utan Frihetsnytt skulle jag inte ha kommit så här långt. Så jag tack så väldigt mycket Frihetsnytt och att ni nu säljer mina böcker också. Men gå in på min hemsida, tomsan.eu. Okej. Okay. Ja, du skriver det här nere då, så att tomsan.eu, det är samma som din mail va? Nej, mailen är på tu@tomsan.eu. Det är mailadressen. Ja, men tomsan.eu, det är min hemsida. Jag lägger upp det här i fältet. Ja, och där kan ni se alla mina böcker jag har skrivit. Där kan ni se alla intervjuer som jag har gjort på Frihetsnytt. Som är filmatiserade och alla artiklar jag har skrivit. Så gå in där och titta så ser ni vem jag är. Och
hjälp mig om ni tycker att det jag skriver och det jag gör och det jag säger är bra. Hjälp mig då som författare och opinionsbildare genom att köpa mina böcker. Mm. När ni ändå exakt. Köper en bok så kan ni passa på att köpa två eller tre. Så, ja. så att ni har ett lager hemma och kan dela ut till vänner och bekanta. Det är också opinionsbildning. Viktig opinionsbildning och bra opinionsbildning och effektiv opinionsbildning. Ja, ni ville ju med att säga någonting. Ja, jag tror inte hon var beredd, men Carina. Jo, men jag tänkte så här. Han läser mina tankar, Tommy, tror jag. Jag tänkte gå lite längre när det gäller politiker, om jag får ta upp den frågan igen. Ja. Jag tycker inte att vi behöver några politiker överhuvudtaget. Vad ska vi ha dem till? Alltså, de kostar ju bara pengar. De är ju bara tärande, skulle jag vilja kalla det för. Alltså, politiker idag har ju ingen ideologi att komma med. Det är ungefär som Annie Lööf, den som har skrikit högst har vunnit av någon anledning. Jag förstår inte vad vi ska ha de här människorna till. De konkurrerar ju bara sinsemellan. De beter sig som bortskämda snorungar, ska jag vilja säga. Det finns ingen faktaunderlag som det var på 60- och 70-talet i alla fall man kunde ta ställning till. Utan det är bara ett enda pajkastande. Och det ska vi finansiera. Jag vägrar. Vi måste hitta ett annat system helt enkelt. Och det finns. Det finns. Ja, Uffe har varit tyst jättelänge. Vi kör så här. Vi har närmare oss en timme. Det är ungefär 56 minuter in i sändningen nu. Och eftersom vi alla är väldigt vältaliga och pratglada, så tänker jag att vi börjar köra lite avrundning. Vi börjar med Uffe och går den motsolsvägen då. Vad säger du, Uffe? Ja, motsolsvägen är bra. Motvalsvägen är bra. Ja, säger man. Nej, men det här var ju otroligt lärorikt. Det är det som är så skönt, tycker jag, att man kan öppna öronen. Och det är fortfarande inte helt förbjudet. Det är bara att tala som är förbjudet i många lägen. Och att sen förmedla det via talet då. Men att lyssna är inte helt förbjudet än så länge. Det tycker jag är, det skulle jag vilja säga, det är mitt avslutningsord. Att lyssna är inte förbjudet än så länge. Så lyssna allt vad ni kan. Och sen snacka. Sen får ni ta konsekvensen efter det ni säger också i och för sig. Och det är ju tragiskt. Ja, nej, men det är väl helt som det ska vara. Det är bara det att politikerna tar aldrig sin... De tar aldrig konsekvenserna av varken sitt agerande eller vad de säger. Nej, jag sa lite fel där. Jag menar inte bara konsekvenserna. Jag menar oschyssta konsekvenser. Liksom. Säger du det här så ska du få en batong i nacken. Men det får man ju ta, kanske. Jag har tränat nackmusklerna nu, allt vad jag orkar, inför framtiden. Ja, men vi ska ju säga det också till alla här i panelen, att både jag och Östen och numera även Tommy här, som jag har varit med på Frihetsnytt ett antal gånger, och jag har också varit med där, de är fantastiskt duktiga och öppna för att ta in olika röster, vilket ju inte SVT är kända för direkt. Så gör vi en massa saker för att uppmärksamma folk, och jag och Östen kämpar varje dag med en sändning eller en inspelning gör vi, och Uffe sitter och kör hur mycket som helst varje dag för opinionsbildning och information, och Uffe kör ju med lättsam stil med lite musik och lite annat också, men oerhört viktigt innehåll, tycker jag. Så vi går därmed till Öystein Rönne på Bornholm och hör vad han har för slutord för dagen. Ja, hörs jag? Ja, det gör du. Ja, okej. Okay. Jag tänkte min uppkoppling här så inte blir hänt någonting. Ja, alltså jag kör inte den mjuka stilen då, om man säger så. Det tycker jag inte själv. Som du sa om Uffe. Uffe är jättesympatisk, va? Och det är all heder åt honom. Utan... jag är nog mera så att jag måste spy ur mig min galla till all den jävla galenskap som sker runt om, va? På myndigheter, på i riksdagen, i regeringen och överallt, va? Och det är mitt take, alltså, va? Och det gillar inte alla. En del tycker jag svär för mycket, va? Ja, men du ser, jag tittar på en annan kanal istället då. Men så är det, va? Jag vill bara, Tommy nämnde det här liksom att
jag för mig att det var du som nämnde i alla fall att det är ingen idé att anmäla någon. Va? Jag kan säga så här, jag började ju med polisanmälningar redan för, vad blir det, 30 år sedan. Jag måste tänka efter, det måste vara på 90-talet, va? Då polisanmälde jag Ingvar Carlsson för just som du sa, grov trolöshet mot huvudman, alternativt förskingring. Och vad handlar det om då? Ja, då såg inte eländet ut fullt lika jävligt som det är idag i Sverige på så bred front. Utan då handlar det om statsskulden. Och nu kanske inte Sverige är värst i världen, men då var det inte bra. Och varför anmäler, jag gick in på polisstationen i Nacka och ville polis, då, vad då ska polisen, Ingvar Carlsson, jaha, var bor han någonstans? Ja, han bor väl fan i sitt palats där. Alltså, han fattar inte att Ingvar Carlsson jag pratade om var den som var statsminister då. Ja, och då fick jag gå in i ett rum där och polisanmäla. Ja, det var ju avskrivet va. Och varför gjorde jag det för? Jo, därför att han har försatt mig i skuld. Jag har inte skrivit på ett skuldebrev. Alltså med andra ord, en del av min skatt går till att betala av på statsskulden. Va? Både ränta och amortering så att säga. Och det var mitt take då på, redan då. Sen har jag fortsatt. Och de senaste året har jag polisanmält Paul Jonsson. Jag har anmält dem till konstitutionsutskottet också. Hela jävla vägen, alla jävla myndigheter som finns, va? Justitiekanslern och tjofaderittan, va? Alla är avslag. Så du har helt rätt på att säga det. Det funkar inte. Rättsväsendet och de här instanserna för att kontrollera det hela, det är bara fake. Det är det för att folk ska tro att vi är duktiga, rejäla politiker som ja, och bla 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 bla. Va? Men så är det inte. Det kan jag skriva under på. Allt har jag dokumenterat med papper och skit, va? Och det gör att man får lite galla inom sig, vad man känner att fan, ni sitter och lurar folket, bedrar folket, ni makthavare. Och det är inte bara politikerna, det är domstolarna, det är en del av poliserna också som nickar så här. Och jag förstår, säger man då emot, ja, då blir du av med jobbet, du blir uppkallad till chefen. Och sen får du förklara det, hör du, det här kanske inte var så jävla bra att uttrycka det på det här viset, va? Och så vidare och så vidare. Det är den kultur vi har i Sverige idag. Men fortsätt bara att säga till alla andra. Jag gör det. Polisanmäl dem i alla fall. Det är ett bevis på att de är förrädare. Men sen. Jag sa ju så här. Att hur förändrar vi? Alltså exempelvis riksdagen, va? Jo. Då går jag som en gammal olycksutredare. Jag går liksom på den bak. Jag ställer följdfrågorna hela tiden. Va? Som blir lite jobbigare och jobbigare ju längre man går. Men hur får vi ner exempelvis antalet då ledamöter i riksdagen? Va? Eller förlåt, hur ändrar vi parlamentariska systemet? Ja, vi måste halvera antalet riksdagsledamöter exempelvis. Då är min följdfråga. Hur gör vi det då? Alltså inom systemet. Och ja, men det gör man. Men då blir nästa fråga, ja men hur ska det gå till då? Och jag trattar då ner det till något sätt, på något sätt till att det är som minsta gemensamma nämnare, va? Det är där vi måste hamna, va? Där vi måste börja ska jag säga för att förändra. Och nu tog jag rätt mycket ord här, men jag måste säga att avslutningsvis då, det var en fantastisk upplevelse måste jag säga Tommy, att er andra har jag ju då pratat med och lyssnat på väldigt mycket själv förut då. Men det var ju en otroligt angenäm upplevelse att lyssna på dig Tommy här och allt du har att säga, va? Och jag ska genast på en gång beställa alla dina böcker faktiskt. Det här var en fantastisk upplevelse måste jag säga. Wow! Och all heder åt dig och jag ska göra allt jag kan för att bidra till att sprida budskapet och dina kunskaper som du har utifrån att du har suttit och sätt det hela inifrån. Det är ett enormt värde i det. Tack! Ja, Tommy, vad säger du? Vi ska avrunda sändningen. Ja, vi ska lyssna på vår vackra dam först innan vi kommer till mig. Ja, det tycker jag vi gör. Carina? Ja, tack för det. Nej, men, tack, Justen. Jag håller med dig till 100%, det måste jag säga. För att det här är ett jätteviktigt budskap du har, Tommy. Och alla bör läsa de här böckerna. Jag ska börja med att beställa idag tror jag. För att jag måste få läsa dem. För du besitter en djup kunskap ifrån det här bedrägeriet som vi finansierar. Och det stör mig mest att jag ska solidariskt betala till någonting som jag inte har beställt.
Alltså, det måste bli en förändring också här, för att vi måste sätta ner foten på något sätt när det gäller skatterna här, för att det ska inte vara så att vi ska finansiera alla dessa vansinnesbeslut som de tar. Alltså, och de går inte att komma åt dessutom. De har hittat världens bästa gömställe, skulle jag vilja säga. Utan de barrikaderar sig med kommunikatörer och politiskt sakkunniga. Varför kan inte de politiskt sakkunniga engagera sig då istället och slänga ut de här politikerna som inte är sakkunniga? Det tycker jag är en väldigt bra fråga. Det kan man ju fundera på, tycker jag. Så att, som sagt var, slit ut dem. Rada upp dem utanför riksdagshuset så vi får säga sanningen helt enkelt, utan bedövning. Det börjar närma sig den. Tack. Ja, tack Carina, du är alltid härlig. Ja, men tusen tack då Tommy, Carina, Östen och Uffe för dagen. Så, ja, jag hoppas vi... Ja, du får säga någonting till slut här Tommy. Ja. Du var huvudperson idag. Så att... Ja, jo, tack än en gång för att jag får komma hit och delge er mina åsikter om det här landet som håller på att bli en grushög snart. Och det enda vi kan göra, det är att sätta igång och protestera mera högljutt än vi har gjort hittills. Och vi måste se till så att vi får ändra våra lagar som styr det mesta. Det här hur man ska ändra sammansättningen i riksdagen, det är ju en fråga när vi talar om riksdagsordningen som tidigare var en grundlag. Vi måste in och ändra i lagarna här på många, många, många områden för att kunna komma till en annan väg. Och det här kan man ju bara göra genom att fatta faktiskt beslut om i riksdagen att det här ska ändras. Och har vi sådana riksdagsledamöter som är beredda att avskeda sig själva? Jag är tveksam. De har alldeles för mycket betalt för att tacka nej till sina uppdrag. Mm. Men hur det nu än är med detta så hjälp till att sprida den här informationen på det här sättet som ni gör. Och jag kommer gärna tillbaka till den här kanalen och pratar om lösningen. Jag har skrivit en hel bok om lösningen och vad vi måste göra i det här landet för att komma vidare med rent praktiska saker förutom den politiska då. Den politiska delen, den är vi överens om vad vi måste göra åt när det gäller hur riksdag och annat ska se ut. Men det får återkomma. Jag tänker skaffa resten av dina böcker. Jag har ju den första bara. Ja. Jag köper resten direkt här på Frisnytts hemsida eller hur jag nu kommer åt det, det spelar ingen roll. Ja. Så kan vi då ta, vi kan ta dem i successiv ordning. Vi kan till och med, vi behöver inte köra det på den här liven nödvändigtvis. Vi kan köra den även på ett Zoom-möte med mig och Östen Rönne. Men då krävs det ju att vi först har tittat i din bok. Ja. Eller dina böcker så att vi har relevanta frågor. Ja. Men i alla fall, tusen tack för idag Tommy. Och du ställde upp på kort varsel, det uppskattar vi jättemycket. Jag vet att publiken har uppskattat det här. Det var nästan 900 inne som mest idag. Och det innebär en fantastiskt bra spridning totalt. Efter en vecka så är det uppe i 10 000 minst. Så... Tusen tack för idag, så avslutar jag livestreamingen nu. Och det tar tack till er alla. Mm. Hej då. Tack själv. Tack ska ni ha.